två. Kör! Då är ekipagen iväg till lopp nummer 7. Det är två Kullkulla Juni som är snabbast ut. Invändigt läge för ett Sune som provat försvara ledning. Kvar i tredje spår, tre Hamras Kelso. Snabbast från tillägg, där hittas fem Guldsmedas Flörta. Fyra Nordenåkers Kanon finns på insidan. Lucka i sin tur ner till sex Konsors Ossian, sju L.A. Dexter längst bak i fältet. Ett Sune försvarar ledningen, gör detta före två Kolkulla Juni. Som finns invändigt via spåren tre Hamras Kelso. Som befinner sig utvändigt ledaren mycket snabbt från tillägg, fem Guldsmedas Flörta. Som befinner sig som andra ytter, med där bakom invändigt läge för fyra Nordenåkers Kanon. Full körning där fram om ledningen. Lucka finns ner till sjätte hästen, sex Konsors Ossian. Samtidigt så provar fem Guldsmedas Flörta nu via tredje spår. Avancerar sin väg framåt. Har du invändigt om sig ett Sune. Som fortsatt provar att försvara ledningen. Där bakom hittas även tre Hamras Kelso. Fyra Nordenåkers Kanon som fjärde. Kommer nu i andra spår. Får med sig två Kolkulla Juni. Vi har haft ledarskifte med fem Guldsmedas Flörta som är ny ledare. Provar att utöka sina längder ner till konkurrenterna. Där bakom ett Sune. Fyra Nordenåkers Kanon på gång via andra spår längre ner i fältet. Ekipagen snart upp mot 500 meter. Fem Guldsmedas Flörta för ett Sune. Fyra Nordenåkers Kanon finns med där bakom. Kommer via spåren. 500 meter ska klockas. Gör detta till 3.02. Fem Guldsmedas Flörta håller hand om ledningen. Avancerar via spåren. Längre ner det gör fyra Nordenåkers Kanon. Det finns även i spåren sex Konsors Ossian. Framför denna hittas även tre Hamras Kelso som avancerar sin väg framåt via tredje. Mellan nästa längre ner hittas även två Kolkulla Juni. Invändigt läge för ett Sune. Avslutar hela med lucka. Det gör sju L.A. Dexter som har hämtat in många metrar. Ekipagen med mindre än varvet kvar till mål. Det är fem Guldsmedas Flörta som har hand om ledningen. Tar upp jakten nu som tvåa. Det gör fyra Nordenåkers Kanon. Via spåren när det avancerar tre Hamras Kelso och sex Konsors Ossian. Men det är fem Guldsmedas Flörta som håller lite luckan ner till konkurrenterna. Provar bakom. Det gör fyra Nordenåkers Kanon som befinner sig som tvåa. Via spåren sex Konsors Ossian. Tredje skinnen för tre Hamras Kelso. Luckan finns ner till två Kolkulla Juni. Ett Sune. Gott gående nu i andra spår längre bak i fältet. 7 L.A. Dexter. 5 Guldsmedas Flörta utökar sina längder ner till konkurrenterna. 4 Nordenåkers Kanon mera bakom som 2. Upp på utsidan 6 Konsors Ossian. Där bakom invändigt läge för 3 Hamras Kelso. 5 Guldsmedas Flörta alldeles strax upp mot 5000 meters passering. Gott gående via spåren längre bak i fältet. 7 L.A. Dexter. 1000 meter det ska klockas tillsammans med 5 Guldsmedas Flörta. Varvet, det klockar vi där, gör detta till kilometertiden som ligger på 3.01. Luckan, den blir allt större ner till konkurrenterna. 6 Konsors Ossian tar upp jakten, befinner sig nu som tvåa. Ger ryggen till 4 Nordenåkers Kanon, där bakom som fjärde, 3 Hamras Kelso. Upp som femma längre ner, 7 L.A. Dexter. Där finns även 2 Kolkulla Juni. Avslutar hela med lucka, det gör ett Sune. Där har vi fältet när ekipagen närmar sig slutsvängen. 5 Guldsmedas Flörta fortsatt ledningen. 6 Konsors Ossian tar upp jakten bakom som tvåa. Befinner sig nu i ledarryggen. Följer det bakom. Det gör 4 Nordenåkers Kanon i andra spår. 3 Hamras Kelso närmar sig sakta men säkert bakom. Det gör även 7 L.A. Dexter som femte. Luckan finns ner till konkurrenterna. Närmast som sjätte häst. 2 Kolkulla Juni. 1 Sune. Men vi är i mitten av slutsvängen. 5 Guldsmedas Flörta, 6 Konsors Ossian närmar sig steg för steg. Attacken lägger ner från 7 L.A. Dexter som kommer i andra spår. Följer som just nu som tredje. Det gör 4 Nordenåkers Kanon, 3 Hamras Kelso. Men det är med nummer 5 Guldsmedas Flörta som har anledningen upp på utsidan 6 Konsors Ossian. Attack via andra spår längre ner i fältet från 7 L.A. Dexter som tar hand om tredje platsen. Ekipagen och närmar sig upploppets början. Det är 5 Guldsmedas Flörta som leder. 6 Konsors Ossian finns kvar på utsidan. Upp som 3 längre ner. 7 L.A. Dexter. 4 Nordenåkers Kanon från invändig position. Prova bakifrån. Det gör även 3 Hamras Kelso som nu kommer via tredje. Men det är kvar som vid upploppets början så är det en duo som har stuckit undan. 5 Guldsmedas Flörta före 6 Konsors Ossian. 7 L.A. Dexter tar upp jakten bakom. Har även med sig 3 Hamras Kelso. Men det är 5 Guldsmedas Flörta med ledning. 6 Konsors Ossian prova på utsidan med 100 meter kvar till mål. Luckans utskapas ner till konkurrenterna. 5 Guldsmedas Flörta före 6 Konsors Ossian som går i närkamp den sista biten. 5 Guldsmedas Flörta före 6 Konsors Ossian mål i närma sig. 5 eller 6 Daniel Gradling eller Vilma Järnberg sista biten. Detta hårt i mål!